dig. Nu har du luktat på mig. Jag är inte farlig. Och du säger att jag inte är farlig, men du slickade mig i ansiktet, sa du. Och så att han är så försiktig. Jag fick fram han skulle tuffa sig. Nej. Ja, det var inte det. Han vet att han är... Åh, jippoj! Ja. Oj, oj. Du. Men han verkar ju rätt duktig för han blir alltid så. Nej, han vet vad han ska hålla sig. Han håller sig kanske. Skickar han vidare. Hon vet, han vet... Ja, men Jessica, det har du inte oroa dig för. Vadå? Vem? Du är inte galen. Han undrar vad det frågar.